Björn, Linus och Noel. Tjena. På bronsåldern trodde man att jorden var platt. Gravar. Bronsåldern hade man en grav som hette Röse. Ålstenar ligger lite utanför Ystad. Den består av 59 stenblock. Kivsgraven, detta är en riktig gammal grav. Den är 3,5 meter hög och 75 meter lång. Skeppsättning. Skeppsättning är en grav som ser ut som en båt. Gravhög. Gravhög är en stor kille som är en grav. Så här tror man att det ser ut inuti den. Solguden. På bronsåldern trodde man att solen var en gud. Så de trodde att man skulle vara snäll. Att solen skulle vara snäll om de dränkte djur och barn som offer. Hällristning. Hällristning är när man tar en vass sten och ristar in i en stor sten. Och då kan man rita och om man vill färglägga så kan man ta bär och torkat blod. Hur får man brons? Man blandar två metaller som heter tin och koppar. Och det kallas legering. När arkeologerna hade hittat bronset så var det grönt och det kallas för ärg. Instrument. Av brons kunde man göra instrument. Trälar. Om de ville ha skinn så betalade de med slavar. Man kallade slavar för trälar. Spänne. Man gjorde spänne av brons. Smycken. Man kunde göra fina smycken av brons. Väldigt fina. Det var varmt på bronsåldern. Varmt ute. Käften. Biofasta. Bronsåldern. På bronsåldern var man biofasta. Biofasta är när man bor på ett ställe länge fast på bronsåldern så vandrar man runt. Kläder. Kläderna tillverkades av ull och skinn. För att det skulle kunna sättas ihop så tog man hästhårstrån. Råbandsknop och skutstek. Det är en råbandsknop. Det är, här är en skutstek. Solkalender. Vissa tror att en skeppsättning är en solkalender. Språk. På bronsåldern hade man ett språk som hette funnordiska. Runor var bokstäverna. Runor lika med bokstäver fast Hur gör man runor? Man listade in runor med en liten sten på en stor eller liten sten. Fimbulvintern. Fimbulvintern är en farlig vinter. Boskapen dog för att det var jättekallt. Det var ingen som var på 3 år för det var vinter. Det kallas fimbulvinter. Vad kan detta betyda? Vi tror att det åkte mycket båt och de hade mycket djur och det var varmt. De djuren var kanske hund och rådjur. Vi tror att det var varmt därför det var runda bollar som ser ut som en sol. Slut! Gjord av Linus och Noel. Tack för att ni tittade. Och jag är Noel. Han heter Noel och jag heter Linus. Och vi är BFF. Och det betyder best friend forever. Ja. Hej då!